Då ska vi ta och förenkla det här och då tittar jag på de som har samma baser med varandra och skriver ihop dem. Så jag får 2 upphöjt till 3 plus minus 2 här i första fallet. Gånger 5 upphöjt till minus 2 plus 3 i andra fallet här. 3 plus minus, det blir minus. Så 3 minus 2, det blir 1. så... 2 upphöjt till 1, det brukar vi bara skriva som en vanlig tvåa. Gånger och så nästa bas är då 5. Minus 2 plus 3, det blir plus 1 här också och det skriver vi bara som en femma. 2 gånger 5, det är detsamma som 10. Så svaret här, det förenklade talet, det blir 10.